Krille, hör du, nu ska vi jaga björn. Hör du? Lugna. Bra virre. Ta det jävligt lugnt. Tobbe. Åh fy fan. Jag har skjutit en björn. Grymt. Yes. Ta det lugnt. Jag fick björn. Härligt virre. Åh. Så jävla mäktigt. Åh fy fan. Kolla om han är död. Ska vi ta sig.